Välkomna tillbaka till Mackan Jordans YouTube-kanal. Nu går vi igenom till Sveriges stjärnaste YouTube-kanal. Jag snor dig, Krippa. Nu börjar vi med första frågan här. Söberkatt Celebrity Crush har ingen. Hur länge har du druckit Pepsi? Fan, nu får jag räkna. 5, 6, 8. Nu får jag räkna här lite. Jag ska säga runt 8-9 år. Jag har druckit det. Gillar du Donkey? Nej, det gör jag inte. Bästa Pokémonen? Nej, jag kan inte säga än. Då blir det fler stycken. Men jag har många, okej. Det kan, så säger vi. Favoritspel? Pokémon-spel överlag. Skulle du kunna bli ihop med ett fan? Frågar åt en kompis. Nej. Nej. Där skulle jag inte, kommer jag inte bli. Vad bänkar du? Han har varit på länge, men 100. Jag får rate själv från 1 till 10. Jag säger 10 om jag kallar mig. Ska jag kolla Instagram också här. Vad är din dröm på internet? Alltså, jag har sagt det flera gånger nu. Det jag blir känd överlag. Vad är ditt drömjobb? Det är det här. När kommer din merch? Och den som har skrivit det här som att fel kan jag säga. För det stavas inte ÖRTS. Har jag mer här någonstans? Merchen kommer inte komma. Det är lite problem med det där. Är det alla eller? Vart är den andra videon? Här är den. Vilken typ av tjej gillar du? Åh, den frågan är svår. Den frågan är riktigt svår. Allt möjligt skulle jag väl säga på. Har du spelat fotboll? Ja, det har jag. När började du gilla Pokémon så mycket? Det började vid 5-årsåldern där. Vem är kameramannen? Det tänker jag inte säga. Vill du ha barn i framtiden? Ja, det vill jag. Vad tycker du om vegetarisk mat? Jag är inte vegetarian, det kan jag säga. Favoritchips? Pringles. Vad är din största drömmar till du själv om 10 år? 10 år skulle jag säga Sveriges. En av Sveriges kändaste
Youtubers, eller kändaste. Har vi något mer någonstans? Jag ska bara kolla. Jag har lite kort på det. Gillar du tjej eller killar? Jag är straight. Ja, det var allt för den här videon. Men jag ska bli bättre att ladda upp det här året. Den, nu. För jag... Jag har lite andra... Jag har väldigt mycket fritid. Kommer ha den här, det här halvåret. Eftersom att jag ligger så undersärd på skolan. Som om jag troligtvis inte kommer komma in detta året. Så jag har mycket fritid. Så jag ska bli bättre på att lägga upp. I alla fall två eller en till två gånger i månaden kommer jag att lägga upp. Och spelvideos kommer upp i alla fall en gång varje vecka. Ska försöka med det på gamingkanalen. Så glöm inte att prenumerera på den också. Gå in på Macca och följ Macca Jordan på YouTube. Och följ Macca Jordan på Instagram också. Så syns vi i nästa video. Hej då!